Vår tro handlar ju om mer än att bara läsa en massa gamla böcker som har en begränsad relevans för vårt liv idag. I en orolig och snabbt föränderlig värld så är det ibland svårt att veta vad och vem vi ska tro på. För mig är det därför viktigt att prata om tilltro. Vart lägger du ditt hopp någonstans? Vi är ju alla en del av en större berättelse. En berättelse om Guds vandring med människan genom historien. I akademin Bilda och Sänd så vill vi ge dig verktygen att inte bara förstå dig på samtiden. Nej, för vi vill även vara med och utrusta dig till att kunna genomsyra samhället med en kristen samhällsanalys. För att genom den bidra till att sprida tro, hopp och kärlek i vårt samhälle. Så sök till Akademin Bilda och Sänd. Ett samarbete mellan tidningen Sändaren, Ekumeniakyrkan i Region Mitt, Studieförbundet Bilda, UMU Dalarna, Borlänge Pingstförsamling och Pennus Kultursällskap och Kristna Dejtpodden. Vi ses!